tuffing? Jag kan se honom. Ska du köpa solglasögon? Ja, du har. Mm. Jaha. Nu ska vi gå och köpa solglasögon som mamma har tydligen. Det är lördag idag och vi tänkte vlogga lite. Kristoffer jobbar. Så ni får hänga med mig, Adde och Lycke. Vad fint väder det är, eller hur Adeli? Vi ser fint väder? Det värsta sommaren ute. Här. Nej, vädret. Ser du, solen skiner. Och klockan är snart 2, vi har inte kommit ut förrän nu. Men vi har ju en lilla syster som bråkar med oss fortfarande. Så det är inte så lätt. Speciellt inte när Kristoffer jobbar också. Så det tar tid för oss på dagarna. Men nu är vi ute i alla fall. Jag inte. Är du min assistent? Mm. Okej, okay. Det här är mammas favorit. Okay. Kan du trycka? Jo, du kan. Bra! Jag vill ha en... Den här? Den. Jo, bubbel vatten med mamma. Scanna den då. Så nu är hemma en snabbis för att lämna av varorna innan vi går ut igen och ska leka i lekparken. Och varför jag inte handlar i slutet av promenaden, det är för att jag vill passa på när Lycke sover. För hon tycker verkligen inte om att vara ute. Så direkt när hon vaknar så börjar hon att grina. Så då vill jag passa på att handla när hon sover. Och sen så går vi ut till lekparken som är precis här utanför vår lägenhet. Så att vi kan gå in direkt när hon blivit arg. Och sen ska jag även passa på att byta byxor. För att jag för första gången idag har fått på mig mina vanliga byxor. Men jag får lite panik. Det sitter lite för tajt. Alltså jag har inte gjort någonting. Jag har inte tränat, inte bantat, inte någonting på 3 månader. Och idag är det första dagen som jag kommer i mina vanliga jeans. Och jag tycker det gick ganska fort faktiskt. Med tanke på att jag inte har kämpat någonting. Men jag känner ändå att det är lite obekvämt. Så jag ska byta. Sen ska vi gå ut. Vad tycker ni om min lilla frisyr förresten? Visst är den gullig? Jag hade en dålig hårdag. En skitig hårdag. Så försökte jag så här. Ja, men jag kanske ska försöka se lite ungdomlig ut. Vad tycker ni? Mm. Ser ni här vad rörigt är hos oss? Sommarskorna på. Ett par större... jeans är på. Tar vi sandleksakerna. Vi tar min cheeseburger. Mm. Och så går vi ut. Ja, alla får ha. Jag vill gå den. Men Adde, det är allas lekpark. Ja, men jag vill gå den. Ja, men du är ju sandlådan nu. Mamma, bilda mig. Nu bildar jag Lycke. Som sover. Då får man passa på att vara ute. Adeli är ju 3 år nu. Och hon har svårt det här med att dela med sig. Och det här att det här är mitt och det här är ditt. Och är det barn också svårt med det? Hon kan liksom bli arg när ett annat barn gungar fast hon inte ens själv ska gunga. Det är lite pinsamt. Vem är som har vaknat nu då? Mamma, puss. Mamma, puss.
Du ser på gränsen till att börja grina, tycker jag. Var glad, var glad. Livet är underbart, var glad. Var glad. Var glad. Var glad. Var glad. Ja, då är vi hemma igen och allting gick ju så himla bra tills det skedde en olycka. Mm. Jag fick lite bajs här. Och så lite bajs här under. Det är så typiskt. Det är så typiskt när den här lilla fröken för en gång skulle nöjd. Var du tvungen att bajsa ner då? Var du tvungen? Som jag sagt tidigare, Lycka har ju typ som en nackspärr på den här sidan. Så jag måste träna med henne varje dag för att hon ska liksom stretcha ut den här sidan. Och som ni ser så kan jag ju kolla mycket bättre. Hon vill gärna kolla åt det här hållet. Men åt det här hållet så har hon lite svårare. Så då får jag liksom lura henne med en leksak så att hon stretchar. Jag lämnade på pappa få och sen var jag lite ledsen. Jaha, vad fick du av mamma idag då? Jag fick Kitty. Vad har du fått? Hello Kitty plåster. Ja, vad sa jag... du? Vad sa du att mamma var då? Jag var glad. Du sa så här: mamma, åh vad du är snäll, vad du är gullig, sa du då. Ja. Tänk att man kan uppskatta plåster så mycket. Okej, vänta då. Vi gör tillsammans. Så. Ska du ställa upp då och visa? Coolt! Känns det bättre nu? Ah. Vad bra. Tycker att mamma ska flytta på tvättstället? Jag gör det då. Vi brukar alltid ha den i Adlisrum, för hon brukar aldrig ändå vara här inne och leka. Men då får vi ha den i hallen istället. Så här är det att bo trångt. Men det funkar ju det med. Man kommer ju nästan förbi i alla fall. Ja. Så, nu är det dags för lite middag och jag tänker laga en snabb, enkel men god middag idag. Det kanske inte är världens lyxigaste lördagsmiddag, men vi hade det här hemma. Vi hade tänkt äta det tidigare i veckan, men det blev aldrig av. Så det jag ska göra idag, det är torsk i ugn med spinat och rivet lime, ingefära, kokosmjölk och salt och peppar. Och det är jättegott och jag brukar ha potatis till. Men det är nästan godare att ha lax till. Men nu blir det torsk, för det var det jag hade hemma. Ja. Så här oerhört gott ser det ut då innan man kör in i ugnen. Det ser ju inte så aptitligt ut. Men jag lovar, det kommer bli jättegott. Så det man gör då är att man lägger cirka 100 gram färsk spenat under botten. Sen så cirka 400 gram torsk eller lax som är väldigt, väldigt, väldigt gott. Och sen så peppra, salta, riv lime och pressa limesaften över. Alltså en lime. På med ingefära, på med också som jag
toppa lite med japansk soja. Väldigt viktigt att det är japanskt. På med kokosmjölk. Så är ingefära, alltså har jag. Och sen bara in ugnen. Så där. Nu ska vi äta. Middagen är klar. Och det kanske inte ser så gott ut nu heller. Är det mamma, klart? Här är de dyra. Nej. 60 kronor kostar de typ. Men det är supergott. Nu är klockan strax efter 7. Och det är då det händer här hemma på helgerna. Det är då partiet börjar, så att säga. Här ikväll har vi Anna och Elsa som ska uppträda för oss. Är ni beredda? Let's go! Let's go! I koa! Båda barnen, äntligen. Alltså, Lycka är 3 månader nu och jag har fortfarande inte fått till det här med liksom nattningen. För Lycka är oftast väldigt grinig och vill vara liksom nära och vill gå runt här hemma i min famn på kvällarna. Och då blir det jättesvårt att natta Adelie. Så jag brukar liksom göra ordning Adelie och borsta tänderna och ge henne välling och så får hon liksom nästan somna på soffan. För att jag kan inte lämna Lycke skrikandes. För då kan ju inte Adelie somna. Det känns ju jättehemskt att låta Lycke ligga och grina och skrika. Så då får jag sitta liksom bara med Lycke tills Adelie somnar. Oh, det är jättekrångligt. Och nu låter det som att jag är så här jätteless på mitt liv. Men det är jag verkligen inte. Alltså det är så underbart att vara mamma till 2 tjejer. Men jag har bara inte fått till det liksom planeringsmässigt hur man löser allting. Så jag håller liksom på att komma på det. Så det är lite krångligt. Men att vara mamma till 2 barn är helt fantastiskt. Men det är lite svårt när man är ensam nästan varje kväll. För oftast kvällarna som jobbigast. Men i alla fall. Det kanske vi kan fortsätta prata om i ett annat avsnitt. Vi tänkte ju börja med någonting som heter föräldrarsnack. Jag och Kristoffer. När vi sitter ner och pratar bara han och jag om föräldrasaker. Typ om barnen och ja, allt sånt där. Så nu ska jag dricka mitt te, äta lite fil och så ska jag kolla på en film som heter Spy som jag har försökt kolla på nu i flera kvällar. Jag somnade sist när vi skulle kolla på den, jag och Kristoffer. Det är en komedifilm med min favoritkomediskådespelare. Melissa McCarthy heter hon så. Hon som är med Bridesmaids i alla fall. Så den ska jag kolla på nu. Tack för att ni tittade idag, så syns vi snart igen. Puss och kram, hejdå!